bestämmer jag för att göra två program om våld inom politiken och gör om Svenska motståndsrörelsen som det heter då. Nu heter det Nordiska motståndsrörelsen. De var inte att leka med. Jag granskade dem ordentligt uppe i Sunnansjö. Sen skrev de idén om detta. Vi var de första som verkligen tog dem på allvar. Och det var väldigt hotfullt. Och alla var jättenöjda. Sen sa jag att jag vill också göra om den extrema vänstern. Vad de håller på med inom våld och sånt här. Och då fick jag reaktioner. Men varför det? Nej, men de gör väl någonting bra. Ja, men titta på programmet då så kan du se de är fan halvt ihjäl människor. En liten flicka i Alingsås höll på att kvävas. Två gästarbetare från Slovakien. Du gjorde väl det programmet sen? Du gjorde väl det programmet? Vi gjorde det programmet, men reaktionerna inom SVT. Det var ungefär som när jag gjorde om Vänsterpartiets mörka historia 2002. Då fick jag reaktion till mig inifrån redaktionen. Men varför gör du om våra partierande? Ja, alltså har vi ett parti här som vi röstar på allihopa? Jag kunde vara säker på det. Alltså det får vi fan se upp med.